Nu tänkte jag visa hur jag lägger min sommarbas. Jag gör två olika baser. På vintern så lägger jag med foundation och på sommaren så lägger jag med utan foundation. För på sommaren så känner jag så här att jag vill inte ha massa foundation i ansiktet för jag vill bli brun. Och när man blir svettig så rinner och hårs, så det är inte så gött. Nu kör igång och jag måste bara säga det. Om ni hör att det är typ någon som hamrar och sågar någonting så är det för att vi håller på att göra om vårt garage så att det låter lite konstigt därifrån. Ja, då kör vi igång. Jag börjar med att lägga min Anti-Dark Circles Roll-On Concealer från Garnier som jag tycker är supertoppen. Och så lägger jag bara under ögonen. Och jag har en spegel där som ni undrar varför jag tittar där. Jag hade typ värsta problemet och veta hur jag skulle spela in den här videon, men ja. Och jag har spelat in den här videon typ en gång förut, så att jag orkar inte göra om det här nu. Så nu blir det som det blir, för att man kan ju inte spela in en video hur många gånger som helst. Ja. Sådär. Då tänkte jag alltså lägga på lite puder på det här, bara vanligt puder, så att det lägger sig lite mer. Då tänker jag använda min borste. Det här är egentligen en ögonskuggsborste, men jag använder den här till puder under ögonen. Och den är en eyeshadow brush från Beauty Needs. Och ni kan se här, det är två olika storlekar, så den här är mycket större. Så, och den är den stora som jag kommer använda. Så, ja. Och då tänker jag använda bara puder. Den här har jag fått från en... Alltså när man prenumererade på någonting så fick jag den här, eller den var i någon bok typ så här, så fick jag den här. Och den här ljusaste ögonskuggan är, eller pudret eller vad det är Görbra. Den alltså, det är den jag kommer använda. Så ja, det har jag tappat den här sedan till sönder, men ja. Och så lägger jag under ögonen. Sådär. Alltså, jag har en sån här concealer, men den här tycker jag är lite fet och det känns som när man använder den så får man typ finnar efter den, så att jag tycker att den är lite läskig att använda. Så att jag tänker även använda, jag har en röd plupp här, jag vet inte, det har typ varit en finne, men den har typ blivit in i huden så den kommer typ vara kvar eller någonting, jag vet inte, men ja. Och då tänker jag använda den här från Garnier. Och så kommer jag lägga den med min ekotolsborste. Och då tar jag lite på handen. Som ni kan se. Så någonting. Och så tar jag det och lägger på... på det röda. Alltså den här är egentligen inte riktigt rätt färg för mig. För att det finns bara en färg. Jag måste ta lite runt här också. Och jag har rött här. Men det är så att det är typ utslag som jag får. Och det blir typ bara mer irriterat om jag lägger på någonting så jag ska skita det här. Jag vet att det ser för bedrövligt ut. Men det får vara kvar helt enkelt. Jag får så varje vår, jag vet inte varför, men ja, det är väl sånt man får leva med. Och då tänker jag sen lägga mitt solpuder. Och det lägger jag med min borste från H&M. När jag lägger med foundation så har jag en annan borste till solpuder, men inte när jag har icke-foundation. Och så lägger jag mitt H&M bronzing powder. Och det är trasigt, är det. Men jag har inte orkat köpa något nytt, så att jag har inte kommit till stan. Alltså, jag glömmer alltid bort, men jag ska köpa det snart. Eller det kommer till stan. Så, och så tar jag lite så, och så lägger jag det nästan i hela ansiktet. Ja. Sådär. Alltså när det är sommaren så visst jag kanske använder foundation då också. Om det typ är regnigt eller någonting, eller om jag ska göra något speciellt. Men jag tycker man ser lite mer solbränd ut när man bara använder så här istället för foundation också. För man ser lite så här brun ut på riktigt liksom. Tycker jag.
Och då tänker jag fylla i mina ögonbryn. Jag har ganska nyss färgat dem. Eller vad man säger, färgat dem, ja. Och då tänker inte jag använda någon ögonpanna. Eller ögonbrynspanna. Så att jag tänker bara lägga ögonbrynspuder. Och det här kommer från Viva La Diva. Jag tycker den här är toppen. För mig. Och jag tänker lägga det med min borste från Beauty Needs, och det är en snedskuren borste. Alltså förlåt att inte jag autofokus på min kamera, men jag hoppas att det går bra ändå, för att om jag lägger här så blir det jättesuddigt, men jag kan inte rå för det. Och jag kommer använda den mörkaste färgen. Så. Och så lägger jag det nästan bara här, för här har jag liksom bara lite hår, så att här ser ni att det är mycket, mycket mer färg. Så man ser, jag ser ju lite tunnhårig ut. Men så jag tänker alltså bara lägga det här. Försök i alla fall. Så då kör vi igång. Alltså jag måste bara säga att det är jättesvårt att måla från långt avstånd, för när jag sminkar mig så typ står jag så här nära, alltså pissnära. Och ja, det tänker jag inte göra nu. Så det här är någonting, jag tror det blev ganska bra den här gången. Jag hoppas, ja men ja, det blev. Som ni ser så går ju färgen ganska bra in i den här andra färgen som är min riktiga färg. Så att det blir ju ganska likt, så det blir inte det här hårda mot huden liksom. Och det sista jag kommer göra är att lägga mitt eyebrow fix, och det kommer från H&M och är gördretigt. Ni kan ju se här. Det är ju så skitigt så att det är äckligt. Men det funkar ju fortfarande. Och det kommer bli brunt igen eftersom att jag färgar mina ögonbryn. Eller jag målar dem. Så. Och nu ser de lite så här konstigt ut, men det är inte riktigt torkat, men det blir bättre när det torkar. Ja, det är så här jag lägger min bas på sommaren. Och lite, jag lägger nästan så här på vintern också. Jag lägger bara foundation när jag känner för det och om jag ska göra något speciellt. Och den videon som kommer ni få se nu direkt efter, det är alltså min vinterbas, eller alltså när jag lägger foundation. Så är det så det ser ut. Så det är alltså så här som jag lägger min sommarbas. Och ni kommer nu få se hur jag lägger min vinterbas, eller när jag lägger foundation helt enkelt. Så ni får ha det jättebra. Och så här kommer jag visa hur jag lägger när jag lägger min foundation. Och jag brukar göra det här på vintern, men jag kände att jag behöver göra en nu rätt direkt, för att jag inte vänta till vintern. Och sen så använder jag foundation lite ibland också när det är sommar. Jag måste be om ursäkt för jag är lite trött nu. Jag har typ precis vaknat och lite såhär och sånt. Men ja, och om ni undrar varför jag hamrar och spelar ut så är det för att jag snickrade ut det, som jag sa förut i förra videon, att så att ja. Då kör vi igång. Okej, jag börjar med att lägga min Garnier och Long Concealer under ögonen, som förra gången. Så. Men man behöver inte ha så himla noga nu, för att jag kommer även lägga en foundation, så att. Nu tänker jag lägga foundation, och jag kommer använda min Maybelline Pure Liquid Mineral Foundation. Och den innehåller SPF, vilket jag inte gillar, för jag vill bli brun även när jag använder foundation. Så att mitt minneskort tog slut här, så att jag fortsätter. Och det här är en, nu säger någon, men du använder en rouge-borste. Men alltså det här, jag vet inte riktigt vad det är, för den är så här jättemjuk och plastig. Och det brukar väl ändå inte rouge-borsta vara, men den har ju den formen liksom. Men jag vet inte riktigt. Men den är jättebra att ha som foundationborste, för att den är liksom mjuk och den gör inte så jävlar de hamnar. Men och då är det liksom, det blir inga streck utav den, och så blir det separerat bra. Men det dåliga med den är att det drar upp, suger upp så jävla mycket foundation, som man måste använda ganska mycket. Men då kör vi igång. Mycket foundation det blev. Ah.
Shit. Sådär, nu har jag lagt foundation och jag kommer lägga ett puder på det här. Så att det mattar ner lite och jag tänker använda ett puder från H&M. Och det här tycker jag är jättebra för att jag får inte utslag av det här. Och jag tycker att det mättar och puder som puder, som jag brukar säga. Alltså jag bryr mig inte riktigt mycket puder man använder för att, ja, puder är ju puder. Vänta lite. Så. Och så tänker jag använda min borste från Ecotools. Jag vet inte riktigt om det här är en foundationborste, eller puderborste eller rouge-borste, för den är så himla fluff. Ja, jag vet inte, men. Och så lägger jag det här. Så där. Nu tänker jag lägga mitt bronzing powder som också är från H&M och den var fortfarande trasig för att jag spelade in den andra videon igår så att jag inte riktigt var på stan. Så att nu tänker jag lägga, jag sa ju i förra videon att jag använder en annan borste när jag har foundation på mig när jag lägger soppuder. Och den ser ut så här och kommer från Elf. Och det känns som att man får lite snyggare liksom linjer och konturer om man använder den här borsten när man har foundation. För att soppuder syns mycket mer när man har foundation under. Det blir typ som en primer. Känns det som. Men, ja. Så, och så lägger jag det här och där och lite runt. Så, nu tänkte jag lägga även lite highlighter. Och då använde jag en liten fluffig borste från Beauty Needs. Och så använde jag den rouge från Isadora, eller blush and glow från Isadora. Och så tänker jag bara använda den ljusa, som jag tycker är skitsnygg. Och så tar jag och så lägger jag bara. Alltså ibland skippar jag, alltså highlighter, sa jag highlighter förut? Ja, i alla fall. Highlighter brukar jag inte lägga på, utan det har jag om ibland om jag känner för det liksom. Nu kanske någon tänker på, men gud, hon använder ju inte rouge. Men nej, jag använder inte rouge för att på mig så tycker jag, personligen så tycker jag att, alltså jag har ju ganska röd hud typ. Så att jag vill inte ta tillbaka mer rött. Om jag försöker dölja det röda med foundation så vill jag liksom inte lägga dit mer rött. Så att det är helt enkelt därför jag använder inte rouge. Men jag tycker det är jättefint på sådana som använder rouge, men jag själv tycker inte att jag passar i det. Så att, nej, ja, då fortsätter vi med mina ögonbryn och jag lägger som förra gången bara puder nu för att jag har så mörka. Oj, det var den jag tappade. Jag sa, jag har ju färgat mina ögonbryn nu för så länge sedan, så att jag behöver inte använda någon ögonbryspenna. Så jag tänker bara använda mitt, oj den höll, min ögonbrynsskugga från Viva Diva. Och jag tänker använda den här. När man då har foundation så lägger man ju foundation lite på ögonbrynen också för att det ska täcka hela ansiktet. Och då blir det mycket lättare att lägga på färg och färgen blir mycket mer intensiv om man säger det. Det blir som en primer som jag sa förut. Så att det lägger sig mycket, det blir mycket, mycket mer färg. Så ja. Bra. Men det är sånt som händer. Så det får duga så här, jag orkar inte göra om. Och ska jag bara lägga till sist min gel, vad heter det då? Ögonbrynsgel från H&M och lägga på ögonfransen nu. Nej, ögonbrynen. Alltså jag är för trött helt enkelt. Fast i och för sig jag brukar säga fel så att.
Så. Det är alltså så där som jag, så här jag lägger min bas, mina två olika baser helt enkelt. Och jag lägger ju inte så speciellt annorlunda än någon annan. Men jag tänkte, ni vill ju sedan ha en video och jag har tänkt att göra den här videon rätt länge, så nu kommer den upp. Och så måste jag säga en sak till. Jag kommer åka till Thailand nästa torsdag, alltså vad blir det, 21 juni. Och jag kommer bort 3 veckor, så jag kommer inte... Ni kommer inte få någon video under 3 veckorna, men sen när jag kommer tillbaka så ska ni få se en stor haul på allt jag köpt i Thailand. Och så kommer jag starta igång, när jag åker så tänker jag starta igång en frågestund. Så ni kan ha det i bakgrunden, komma på lite frågor, men jag ska gå ut med mig det så att det kommer en video på och så berättar jag lite grejer om det. Så att ja, ni får ha det så bra och så hörs vi, hejdå!